Okay. Okay, ich nicht. Okay, hopp hin da. Hopp hin. Okay. Oh my god! Var ska vi då? Fortsätt köra bara, jag recordar. Okej. Vänta, nu ska vi se vad vi är. Här har vi en medkit. What the fuck? Hoppa ut och ta medkiten. Höger om bilen. Höger sidan om bilen. First aid kit menar jag. Högra sidan om... Ja, okej. Okay. Vi passagerardörren. Där. Your predictions were correct. Och jobba i det. Vänta.